report in. Tell them we're going to put it out. Vad är det för nummer där borta? Ingen aning. Jag tror det här är äldreboende. Jag tror också. Därför är det lite gammalt. Finns det en liten hiss? Ja, men andra hiss menar jag. Jaha. Byta hissar, va? Va? Ska vi byta hissar? Ja, det kan vi. Tändaren och skulle ut då. Just det. Ja. Men det är lite oklart. Och den här är på. Ja, nu får vi lite en sightseeing. Thank you.